inte hade hört mig förut, då kan du tänka nu, då kan du bedöma. Den här låten som jag ska spela nu, den är då från 2003. Tidigare var det 2002. Då kan du säga ifall den här låten var bättre än den innan. I would give the world to have you close.